Man får göra våra bröd, eller? Ja. Kuk i röva. Kom igen nu, grabbar. Nu taggar vi till. Kör då. Kör, fru, bro. Kör, fru. Kör. Big. Jag älskar potatis, mannen. Fru, wife! Vi fick en till. Fru, fru. Mikael! Åh! Holy fuck! Han kroppar mig nästan. Försvinner min... Det var ont. Vad fan är den på med, Mikael? Jag tänker inte gå ut härifrån. Men jag är kär i blodan. Men jävla katt. Oh, Mikael blir klubbad. Fucking shit. Lyssna. Fråk på pisk. Jag tror jag till mig. Men du grabbar, han har lyssnat två gånger. Aj. Word burst. Hade inte jag krittat den hade vi varit döden. Kom igen.